Hej på er! Välkomna till kanalen. I den här videon tänkte jag att vi ska ta en lite närmare titt på min reservdelsbil. Jag blev ju av med en del av videomaterialet sist jag gick runt och filmade den. Men jag bara måste börja med att säga tack och välkomna till alla nya tittare och nya prenumeranter. Jag blev helt överväldigad över hur många som tittade på och gav mig glada positiva kommentarer på den förra videon. Vi har precis passerat en jättestor milstolpe för oss och kommit över 1000 prenumeranter. Tack så jättemycket till alla er som har prenumererat. Det kommer komma en lite mer officiell 1000 prenumeranter special. Men den dröjer lite just nu för alla såna här features som låses upp när man får 1000 prenumeranter är inte riktigt färdiga än för oss. Så vi kan inte använda så här community tab och sånt än. Men det kommer, det är bara hålla utkik. I alla fall, jag fick lite kommentarer på den förra videon som handlade om varför jag egentligen ska skrota den här bilen. Och jag kände att jag måste bemöta det. För jag får faktiskt lite dåligt samvete. Och det är ju så, jag är ganska sentimental av mig, som jag tänker att många av er också är då, om ni är intresserade av såna här gamla bilar. Och det känns ju tråkigt att se en sån här bil gå i graven. Men jag tänkte att jag i den här videon ska försöka besvara varför jag tänker skrota den här bilen. Både förklara hur jag tänker och visa problemen med bilen som gör att jag tycker att det inte är värt att söka rädda den. Man kan ju fråga sig då, om jag inte tycker att den är värd att rädda, varför säljer jag inte vidare den till någon annan som kan ta hand om den och fixa till den? Det är bland annat för att jag faktiskt gärna vill ha den här bilen för att kunna ta delar från den. Och sen också att jag känner mig inte bekväm med att sälja vidare någonting som jag har fått som en gåva. Det känns liksom fel. Utan jag vill ta tillvara på så mycket som möjligt av det jag har fått. Så att jag kan använda det själv. Men jag ska faktiskt ta och plocka på mig kameran så att ni får se vad jag ser. I förstahandsperspektiv så hakar ni med in under bilen så visar jag de största problemen med rosten. Då dyker vi in under förarsidan till att börja med. Och redan från sidan här så tänker jag att ni kan se. Att den här tröskeln inte är det bästa skicket. Och det sträcker sig hela vägen bak till bakhjulet. Här framför bakhjulet är klassiskt dåligt ställe ju. Och det går också, vi ser om vi får en lampa med här. Upp i hjulhuset här. Så ser vi att den här skärmkanten är helt slut hela vägen. Och sen här framför bakhjulet så är det väldigt dåligt. I själva innerskärmen. Men vi ska in under bilen. Så. Rosten är det största uppenbara problemet. Som syns här. Mekaniskt vet jag inte hur bilen är. Så där har jag svårt att säga. Om det skulle vara mycket jobb att fixa till den. Men karossen är ganska uppenbar. Och ser ni här, den här tvärbalken. Är nästan helt borta. Och även upp mot golvet här. Där kom den. Och här är ju även golvet dåligt då. Som ni ser ut mot tröskeln till. Och den längsgående tröskeln, den är i betydligt bättre skick. Har vågat ställa min pallbock där också. Men fram till här. Så är den också ganska tråkig. Det som fattas på bilen annars då, ser ni här. Här ser vi in i kupén. Det fattas helt enkelt växellåda här då. Och även kardanaxeln. Annars ska bilen vara rätt komplett. Men den har då som sagt stått i kanske 10-15 år eller så. Så jag vet inte riktigt hur bra den mår rent mekaniskt heller. Jag fick kommentar på att den rullade väldigt lätt också. Och det kan förklaras bland annat av att bromsoken fram fattas. Det är bara en liten detalj, men jag tänkte det var lite intressant.
snurrar onekligen väldigt fint här utan ok. Skivan kanske går att rädda faktiskt. Sen ser ni, det här är kanske inte så farligt här på kanten emot innerskärmen här, men okej, okay, oh, här är också ganska rostigt här vid. Och det sträcker sig framåt här med. Rejält rostigt här i innerskärmen. Men jag tror att frambandsbalk och sånt där faktiskt är solitt. Så här ser jag inget fel. Och även då den här domkastfästet ut mot tröskeln här ser bra ut och så. Så det finns en del starka delar kvar på karossen då. Ja, tittar vi bakåt så ser vi tröskeln här då. Där är den ganska tråkig. Kanske inte att jag kommer... Jo! Här kommer jag rakt igenom vid det domkrastfästet. Upp mot hjulhuset. Jag tänker vi ska ta och flytta vidare till andra sidan. Passerar vi här så ser vi att fjädertornet också har ett rosthål här. Annars verkar det vara okej, men lite oroväckande ändå. På passagerarsidan så är det ungefär lika illa. Ser ni även här då att den här tvärbalken hålls mest ihop av undervagnsmassan här. Fullt med skit här inne som, ja, det har ju rostat inifrån. Det är en sån här lurig grej, alltså det kan se väldigt fint ut på den här underredsmassan. Men sen är det helt sönderrostat inuti. Även golvet då. Där ser vi några av de här myrorna som vi såg inne i kupén. Här har vi också då lite klassisk rost i den längsgående balken. Dåligt golv lite längre bak här. Finns ju en hel del som ser okej ut, till exempel den här bakre delen av den längsgående balken och golvet här bak. Men min erfarenhet är att när man väl börjar gräva i sånt här så är det ännu värre än det ser ut. Här bak så är det ju också lika tråkigt i skärmkanten och i hjulhuset. Och den här, jag vet inte hur det är, fästet till den här stötdämparen. Jag är inte heller helt övertygad om den. Själva stötdämparen har ju definitivt passerat dess föredatum här. Och jag tror inte att fästet heller är helt friskt där uppe. Skuffen har jag varit och rotat lite i. Ska vi se. Det här är faktiskt inte så illa. Det är fuktigt här under mattan och det är ju kanske, och det är ju rätt så illavarslande bara det. Tycker inte att det luktar bensin, men jag ska vara försiktig med det här. Sen faktiskt så är den här reservljusbalgan inte helt kass i botten, men ut mot sidan är klassiskt ställe med hål. Och även här ser ni solen kanske där i, ut mot skärmkanten där, så är det ju hål rakt igenom här. Den här baljan har jag faktiskt inte tittat på än. Det ligger en glödlampa. Lite fynd. Vi ser hur det ser ut här under. Inte så illa kanske. Den är ju kass här i kanten. Här får jag igenom skruvmejseln. Antagligen här. Ja. Där är den också kass. Men annars rätt så mycket av den här baljan som är okej. Okay. Då tänker jag att vi ska ta en titt in i kupén också. Jag gjorde det på den första rundturen, men den delen av klippet försvann ju. Vi ska inte titta så himla mycket där inne, för där är rätt så
obehagligt och jag skulle egentligen vilja ha lite bättre skyddsutrustning på mig innan jag gräver för mycket där. Tänker det första jag kommer göra härnäst, som är liksom att aktivt ta tag i bilen, det är att jag kommer börja liksom göra den grovren. En grovrengöra, dammsuga, sopa ut och ta bort skit och så. Kan bli rätt så skönt när det är gjort, men det blir nog nästa vecka. Nu ska jag inte snacka mer, utan nu sätter jag på kameran på huvudet igen så får vi kolla in i kupén också. Så. Det som är mest ögonfallande direkt här då, det är myrstacken här i baksätet. Och någon har ju gjort ett lite halvhjärtat försök med myr där, som ni ser. Men jag kanske ska vara tacksam för det, för alla myrorna här inne verkar ju vara döda i alla fall. Myrstack lite där bak med, och här verkar det som att det har kläckts en del nya fina myror. De är inte i det bästa skicket längre. Och så här av någon anledning då, vid vindrutan, så är en jäkla massa döda myror. Jag undrar hur mycket jag kommer hitta när jag rotar här. Alltså här är, här är mycket myror också. Inget som rör sig, tack och lov. Just det, jag kommer tänka på vindrutan. Jag fick en bra hjälpsam kommentar att den kanske var lite mjölkig i nedkanten här. Och det tror jag att den är. Jag ska se om det är. Det kan vara att en del av det är myr som är på insidan. Men jag ska ta bort listen och göra rent och se om det är själva glaset som är dimmigt. Och jag tror nästan det. För i så fall så är det inte lönt att använda en ruta. Om ni ser ni det här, då har fukt kommit in mellan de här laminaten i rutan. Och då kommer det bara bli värre med tiden, så det är inte lönt att försöka spara en sån ruta. Okej, annars här inne en liten pionerradio. Det är ju trevligt. Och alla instrument och så verkar finnas på plats. 30 000 mil har den ju gått då, som sagt. Har vi något annat? Det verkar vara ganska komplett här inne. Så att om det går att få det rent igen så kan jag kanske rädda något från inredningen. Till exempel är ju dörrsidorna väldigt bra. Och handtag, vevar, den här lilla mittkonsolen och allt sånt där verkar vara på plats och helt. Ska vi se. Ja, som sagt, baksätet är ganska äckligt faktiskt. Så just nu så kommer jag inte heller in genom bakdörrarna ju. Så jag får försöka bryta mig in här och sen så ta på mig ordentligt med andningsskydd och annat. Och sen så ska vi röja ut detta. Det kan ni se fram emot om ni gillar sånt. Om du tyckte om den här videon så ge den gärna tummen upp, så blir det mycket lättare för andra att hitta den. Tack så mycket. Men vi är klara med rundturen. Jag ska försöka ge en liten slutsats och sammanfattning. Och vi kan säga så, jag vill inte ge bort eller sälja bilen eftersom jag har fått den av en tittare, Erland. Och jag vill ta tillvara på och förvalta den gåvan. Jag tycker inte att det är värt att försöka rädda den här bilen med tanke mycket på rosten samt att det är ett okänt mekaniskt skick här för mig. Jag ska ju ge mig på att diagnostisera motorn ganska tidigt och det kan ju visa sig att den också är dålig. Och då är det inte mycket kvar på den här bilen som är i bra skick. Och sen slutligen, skulle man kunna rädda den här bilen säkert, skulle det krävas mycket pengar, tid och arbete. Garanterat. Säkert hundratals timmar med svets- och karossarbete. Och jag har ju begränsat med tid och resurser. Jag har andra bilar att ta hand om som jag vill ska hålla. Om jag ska kunna, och så jag ska kunna använda och hålla ett bra skick. Så jag kan inte avsätta den tiden att fixa den här bilen och samtidigt hålla ordning på våra andra bilar. Och då dessutom så har jag redan en 240 jag tycker mycket om. Jag har inte behov av att ha en till bruks 240. Då föredrar jag hålla på med den bilen jag har. Kanske skaffa lite andra bilar. Det är på gång till våren. Ni ska få se. Kort sagt, jag har full förståelse om det är någon som tycker det är tråkigt att jag ska skrota den här 240. Jag tycker också det känns lite tråkigt. Jag har faktiskt aldrig skrotat en bil innan. Jag har
har dragit mig för det väldigt mycket. I alla fall, om du är ny här, välkommen och tack för att du tittar. Och alla återkommande tittare, jag uppskattar jättemycket att ni kommenterar och skriver så fina saker till mig. Jag blir väldigt glad och tacksam. Vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej hej!